Hej! Kul att se er igen, eller ja, det är ju ni som ser mig. Jag steker pannkakor, som ni ser, och då tänkte jag att då kan ni få vara med en stund igen, för att det funkar ju bra sist. Jag har redan gjort den första pannkakan och den blev förvånansvärt bra för att vara en första pannkaka. Vilken vecka det har varit. Det drog ju verkligen igång. Sån rivstart med partiledardebatt. Magdalena Andersson premiärar och på morgonen så kommer vi med det här förslaget om elen. Eller elkompensation. Ja, man kan ju inte liksom. Vilken start helt enkelt. Och först och främst liksom när det gäller Magda och hennes prestation i partiledardebatten så. Det är inte så mycket att säga mer än att det var precis som vi visste att det skulle vara. Lysande. Hon är ju grym. Alltså en skicklig, kunnig debattör som är rapp, som ställer de vassa frågorna, som slår huvudet på spiken och klarar replikskiftena. Det är ju fröjd att se och höra henne. Och jag inser ju liksom varför det var någon som hade skrivit någon artikel här nu. På Omni, ni vet den här nyhetssajten, sån här sammanfattning av vad ledarsidorna skriver. Jag brukar inte bry mig så mycket om vad sidorna i borgartidningarna skriver, men det var någon sammanfattning om att det var mycket nervositet i alla fall där. Eller de hade en uppgivenhet, nästan gett upp, och liksom hur ska Kristersson vinna detta? Och jag fattar det, jag fattar det. För jag menar, dels är Magda så grym, men också när då vi kommer med ett sånt förslag att ja, men okej, vi kompenserar elkunderna. Vi kan tycka mycket om det här med liksom utformningen av det. Vi kan tycka mycket om elmarknaden. Men att regeringen agerar här nu snabbt och tydligt och liksom kommer med ett bra förslag. Det visar ju också kraften i att ha en ren S-regering. Det blir liksom inte det här långa halandet som du har upplevt som tidigare, utan nu kör vi och sen så tar vi det till riksdagen, förhandlar det och sen kommer det komma igenom och folk kommer få kompensation i ett läge när marknaden har misslyckats på ett sätt som drabbar folk. Och som sagt, man kan ha mycket fördelningspolitiska synpunkter kring detta. Jag köper det resonemanget och tror att det tål att diskuteras, men det visar ändå liksom att vi kan ju agera. Samma sak det här då med den så kallade EBO-lagstiftningen, alltså lagen om eget boende. För er som inte är jätteinsatta i det så handlar det ju egentligen om att asylsökande med en dagersättning får bosätta sig var de vill i landet under asyltiden. Och det var ju en av de här tokliberala grejerna som borgarna införde. Och det funkar inte. Det är liksom. Det har vi ju sett konsekvenserna av. Vår kommunalråd i Södertälje, Malmö, Botkyrka har ju liksom i decennier påpekat att det här inte fungerar. Men det har ju knappt gått att diskutera under många år för att borgarna har varit så fastlåsta i de här liberala lösningarnas totala helgegörande. Vilket det inte har varit. Det är ju en stark bidragande orsak till segregationen. Och inom ramen för januariavtalet så fick vi ju igenom Socialdemokraterna att vi skulle ändra detta. Men C, L och MP, de satte sig till motspjärn för hur långt vi ville gå. Och nu när vi är själva, ja då kan vi leverera på det här och med all sannolikhet få det igenom riksdagen också. Och det är ju strålande. Då river vi upp ytterligare en tokliberal reform som borgarna införde och inför vettigare lösningar. Återigen, exakta utformningen, det måste tas igenom riksdagen, men vi kommer lösa detta. Hej Malin! Hej! Jag dukar på. Jag hade tagit fram tallrikarna. Vi ska äta soppa jag och Malin och så någon pannkaka och så får grabbarna ska jag sätta på soppan så äter vi och så kan de börja äta för att steka klart här. Bra, gör vi så. Jag ska snacka färdigt. Jo, men liksom ytterligare en sån här tokliberal grej. Och det visar ju verkligen att vi är på rätt väg. Och liksom följer tidsandan. De liberala förslagen från 90-talet, de funkar inte. Vi ser det i skolan, vi ser det på elmarknaden, vi ser det på EBO och så vidare. Inom äldreomsorgen. Och nu agerar vi. Sen får de andra partierna ju göra som de vill. Men för oss är det viktigt att liksom riktningen mot att samhället tar tillbaka en demokratisk kontroll är jätteviktig.
Och just den här diskussionen är ju roligt, för att jag aviserar ju en liten nyhet här nu igår faktiskt. Jag fick, och det var lite lustigt, för jag skrev en debattartikel och så skickade jag in den till Sydöstran. Och så tyckte de att ja, men det här var ju liksom någonting vi tycker är bra och liksom ligger i linje med hur ledarredaktionen där funderar och resonerar. Säger inte att det är deras uppfattning, men de tyckte att det var värt att ha på ledarsidan. Så jag fick skriva en gästledare. Eller min artikel blev en gästledare. Och det är ju skithäftigt. Det är första gången jag får lov att skriva en ledare i en morgontidning eller dagstidning. Och det är, jag är ju så stolt. Jag tycker det är så roligt. Och jag är ju så tacksam att man får den chansen. Och framförallt tycker jag det är roligt också att vi faktiskt har socialdemokratiska ledarsidor. Nu drar Theo, dra inte i sladden så är du snäll. Har sådana runt om i landet, även här i södra Sverige. Där vi kan liksom få fram en diskussion om socialdemokratiska tankar och politiken. Även ut till folk som inte då prenumererar på den socialdemokratiska pressen. Alltså om jag menar då med Aktuellt i politiken och så. Utan liksom folk i gemen. Och det, jag har fått väldigt mycket positiva reaktioner. Både på Facebook såklart. Men också, ursäkta, ett antal mail då från folk som liksom har tackat för att jag skrev det här och att det var ett klokt resonemang och så. Det är ju verkligen sånt som gör att man orkar. Det är ju verkligen det som gör att man måste ha en visp till sopparna. Som gör att man orkar. Folk som hör av sig och säger, ja men tack för det du skrev. Det gjorde att liksom, så tänker jag också, jag tycker du ligger rätt och sånt. Eller alla positiva kommentarer, det är det som gör att man orkar. Hade man varit helt ensam så, klart, en del av oss är ju funtade, så vi hade nog kört ändå. Men det blir ju så mycket lättare när man vet att ni som läser det man eller jag skriver liksom uppskattar det och att ni hör av er och berättar det. Det är jättepositivt, det är jätteroligt. Det är ju också spännande nu med riksdagen här framöver. Nästa vecka, jag skulle ju åkt upp på tisdag och varit uppe från början, tänkte jag vara uppe till torsdag. Och sen nu så kommer det bli så att med all sannolikhet att jag åker upp över onsdagen för att rösta på eftermiddagen 16:00. Och sen åker jag hem. 8 timmars resa för 10 minuters röstande. Låter den hänga. Ni får själva tycka vad ni vill om det. Jag vet vad jag tycker. Men det är liksom, pandemin har ju verkligen slagit till här nu. Och det är, ja, det är ju tråkigt. Alltså det är nödvändigt. Det är i liksom ljuset av det här blir liksom liberalernas hela utspel om att regeringen skulle ha gått för långt, vilket är så helt sjukt ju. Jag rör. Gäller att röra i soppan. Och så frus. Ja. Klassisk. Du måste hålla koll på mig. Det är helt uppenbart så. Annars så är det många som behöver hålla koll på mig. Men framförallt du. Nej, men det är liksom att göra ett utspel då här. För det var ju också en sån grej i partiledardebatten. Att vi liksom, eller regeringen skulle begränsa friheten och missbruka pandemilagstiftningen. Alltså, den stora frågan i den diskussionen tycker jag är, varför? Alltså, varför skulle en socialdemokratisk regering medvetet missbruka pandemilagstiftningen för att låsa in folk eller för att beskära folks möjligheter att leva ett normalt liv? Alltså, man ska inte vara så lite cynisk för att tycka så. Eller ens komma på den tanken. Det är ju liksom, vi vill väl inte att människor ska kunna leva sina liv, tvärtom. Det är liksom, allting syftar ju till att vi så fort som möjligt ska komma ur pandemin. Och genom det kunna leva normala liv. Och att vår sjukvård ska kunna fungera mer normalt. Om det är en trafikolycka eller du blir sjuk i någon annan sjukdom, så ska du kunna få vård också. Men covid är ju liksom, den drar ju så mycket resurser. Det är också intressant det här. Det står ju, ja, men det är folk som ligger inne som är vaccinerade och ligger på sjukhuset. Ja, men det är ju för att de registreras ju, många av dem också, så att de har covid, men de ligger inne för andra sjukdomar. Så det är liksom, de som dör
Och de som har liksom ligger inne på IVA, de värst drabbade där, ja, det är ju de som är ovaccinerade. Så liksom hela pressen på sjukvården uppstår ju på grund av covid. Och liksom att då ha ett resonemang om att regeringen skulle liksom ha missbrukat tiden här nu och inte ha satsat på det. Det är ju skitsnack. Alltså regeringen har ju skjutit till så mycket pengar. Regionerna går med stora överskott. Stockholm 6 miljarder. Och så men det kan ju, regeringen kan ju inte gå in och oj, nu kokar det här. Malin, det är färdigt. Regeringen kan ju inte gå in och bestämma antal sjukhussängar i region liksom Västra Götaland. Det är ju regionpolitikerna och de har pengar. Så att hur man får det till att det på något sätt skulle vara regeringen som är problemet i det här, det är helt bisarrt. Ska de ha här nu då? Theo. Visst är de fina? Jättefina. Ja, men jag blir bättre på det här. Ja, när du filmar, ja. När jag filmar blir jag bättre. Alltså, du menar det... Ja, men ja, det är så. Det är inte scenskräck, utan det kanske är tvärtom. Jag höjer mina prestationer. Är det så? Att jag är sämre på att steka pannkakor när jag inte filmar? Jag har inte gjort en tillräckligt stor studie för att uttala mig om det. Nej. Din spontana... Känsla är att det är så. Då kanske jag ska filma oftare helt enkelt. Då blir liksom alla glada när Ola gör film och stekt pannkakor. Även ni som tittar får liksom glädje av kvalitetspannkakorna. Hur som helst, det kommer bli intressant här nu. Det har ju rivstartat och det är ju verkligen, verkligen full rulle nu. Det är valår. Ja, det lär vi ju. Vad sa du? Valrörelsen har börjat. Tonläget. Ja, det har ju varit exceptionellt högt, men det kommer bara bli ännu värre. Ja, jag tror du har helt rätt. Nej, vet ni vad? Nu ska vi göra så att vi käkar och ni får ha en fortsatt trevlig söndag och så ny vecka imorgon. Och ja, smaklig måltid. Ha det nu så gott. Hej då. Hej.